Challenger ATR 6 Gore-Tex. Jättepopulär sko. Här har vi likt Challenger ATR 6 en hybridmodell på populära Clifton. Med lite mer egenskaper att den fungerar bra på väg, grusväg, lättare terräng. Men framförallt som promenadsko och fritidssko. Det är tack vare Gore-Tex-membranet då. 5 mm dropp. Han blir 30 gram tyngre i både dam- och herrmodellen. Lite drygt 300 gram US 9 herr och lite drygt 250 gram US 7 dam. Då. Så att en otroligt populär Gore-Tex-sko då, av populära Challenger som bygger på populära Clifton. Challenger ATR 6 Gore-Tex.